ta in på utsatt dag. Den skulle vi absolut ställa ut, och där man bara hörde hälften av vad grannen sa. Den skulle vi absolut ställa ut, och ett hus där man kan sova lugnt och tryggt. Och där är det att under tiden det blev byggt har strejkat oftare än för var tjugonde minut. Det skulle vi absolut ställa ut.